Hej och välkommen till en ny video. Undrar vart jag då har tagit vägen. Men guess you. Vad är för något eftersom något? Guess you. Det här är Pikachu. Åh, vad gullig. Men vänta lite. Nej, det är då det är Pikachu direkt. Bamsunge. Men sätt dig nu. Sätt dig nu här. För jag börjar öppna julkalender idag. Du har uppe fädorna. Nej. Jo. Jag tycker jag uppe fädorna. Så nu är min till 40. Jag får min ljudenen. Min. Men jag har inte fått en tag ljudenen. Ja, men det gör vi sen. Det gör vi sen. Det gör vi sen. Han är den du då äter en tag ljudenen. Jag vet inte vart de är faktiskt. Ja, men det gör vi sen nu. Okej. Okay. Börja öppna. Vart är... Vem ska öppna? Jag då öppnar först. Vänta här lite, håll den här. Så länge håller jag på lite med min bok som jag bara råkar hålla. Så. Ja, ja, ja. Det kanske inte... Ja. Är du redo? Ja. Där uppe den. Det är så spännande. Ja, vad fick jag så gott då? Då... Mm. Vad är det på dem? Äsa. Äsa är det på dem. Jag vill filma dem. Så. Har de fina? Du är ja. Där. Mm. Men nu är det hit, Ubi. Så då vill vi hitta där det är hit. Okay. Jag får min vackra julkalender. Som inte ger så jätte dyra grejer. Idag är lucka 8, va? Jag tror det. Det är väl 8 idag? Jag fick fjärnas upp när jag lucka 6. Okay. Då ser jag 8. Ja, det är 8 idag. Jag öppnade inte nummer 7 igår. Jo, det gjorde jag. Just det, men jag fick ju nummer 7. Ja, men du sa bara att du öppnade. Ja, men det är för att jag tänkte på... Okay. Nummer 7 fick jag den här fina boken. Ja, just det. Den stora boken. Ja, den stora pocken. Det skulle vara en lång historia. Ja, verkligen. Nej, det går ju plats med typ en garin. Vad är det då? Det är en sån här nyckelin. Oh my god. Har du hoppat den? Den här kommer nog sen hänga på min väska faktiskt. Och hörni. Det är en sån här skorsikatt eller vad den nu heter. Mm-hmm. Tror jag. Det är någon, vad heter, Jag vet inte vad det heter, men det är någon speciell kattsort som jag bara vet kom på. Här har vi plastfett, kameramän. Jag vet inte vad jag gjorde där. Men liksom, den här var bättre än den här. Det vatten är väl. Och idag glömde jag visst att skaka. Det blev bara så. Men alltså så här såg lyckan ut och jag och mig så har råkat ta sönder den. Så den här jag fick. Den vackra. Det var faktiskt, mamma, det här är första bra saken. Ja, jag håller med. Kan vara dyrt. Och sen är jag faktiskt fått... Du vet vad jag menar. Ja, det behöver inte vara dyrt, men att det är någonting riktigt. Ja. Liksom. Men den här var ju lite, den var lite gullig och var, den var ju... Det är bråsen. Bråsen, den här är mina favoriter. Ja. För... Du med sig? Jag hittade slott. Oj, vad hittade du? Bajs. Titta, bajs. Här har vi mitt. Bajs. Den är mitt häpan. Ja, här. Ja. Och sen har vi mitt häpan här. Och de här också. Vad gör Hailey? Jag vet inte. Läser. Men alltså, vad du faktiskt, du gillar väl också nickering. Alltså, bråsen. Bråsen nickeringen är väl det första bra jag har fått. Ja, det var fint. Kanske inte gå sönder på en gång. Du kan hänga den på din väska. Glad andra. Advent. Glad andra advent. Jag älskar er följare. Jag vet inte vad jag ska säga. Hej, tack för att du... Men varför filmar ni utan mig? Kom, sätt dig. Hej då. Tack för att du ni har kollat. Då ja. Lämna en tumme upp. Det är jättebra. Vi ses kanske då. Hej då. Hej då. Kom upp eller ner. Bla bla bla.
Bla bla. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Hej då, Mickey. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Bla bla. Hej.